Då får jag säga välkommen till JOV Marketing. Det här blir den första filmen i en serie om FreeCAD. Jag är ingen proffs, vill jag säga på en gång, utan jag har jobbat med FreeCAD ett litet tag och skulle gärna vilja att fler kommenterar så att vi kan hjälpas åt och skapa en fin diskussion runt FreeCAD. Jag har blivit tillsänd mig en produkt som vi ska jobba med idag. Det är en liten detalj som är en hållare kan man säga i en byrålåda. Och den har gått av så jag fick en förfrågan om jag skulle kunna göra 6 stycken sådana här. Och då ska vi börja med att öppna FreeCAD. Och jag kommer även att jobba då med någonting som heter kalkylark. Eller spreadsheet som det heter då. Men vi börjar så smått och så ska vi försöka tillverka den här produkten i FreeCAD. Välkomna! Så där, då har vi öppnat FreeCAD. Och det här är då den senaste versionen i FreeCAD. Och det är, den heter 0.21.1 som är den senaste versionen som vi ska jobba med. Och då börjar vi med att skapa ett dokument först. Nu behöver inte du ha den här bilden utan du kan vara med och fylla i de här uppgifterna ändå i programmet. Om du känner för att du vill jobba samtidigt med mig på den här produkten. Vi börjar med då att skapa ett dokument först. Klickar vi på modell så ser vi att det finns ett dokument. Och så sparar vi det. Och vi kan kalla det för byrålåda, kan vi kalla den för. Så vi vet vad det handlar om. Nu ska vi skapa ett kalkylark. Och det kallas i det här programmet för spreadsheet. Och det ligger under arbetsbänkar här. Ligger färdiginstallerat i samtliga som en förinställd program. Men i det så ska vi alltså använda ett makro. Och om du vill inte ha det nedladdat så kan jag rekommendera att göra det. Du går upp på verktyg och så går vi ner på Add-on Manager. Och så rullar vi ner listan. Det står i bokstavsordning till E. Ska vi se vad vi hittar någonstans där. Där har vi det. Easy Alias. Nu har jag det installerat redan. Så markera Easy Alias och så uppe här på högra hörnet så kan du klicka på Install. Det kan vara så att du måste starta om datorn. Jag är lite osäker på det när det gäller de här. Vissa av de här programmen måste man starta om datorn. Så prova med att installera först och starta om datorn så att det verkligen ligger med i när du jobbar med det. Okej. Då ska vi börja med att skapa det här kalkylarket på den här produkten som vi har gjort. Vi markerar spreadsheet och så skapar vi ett nytt här uppe. Och då ska vi kallar det den här delen som vi har gjort. Vi har en bottenplatta och så har vi ett torn som kan vi kalla det för. Så om vi skriver botten här först. Så, och där har vi då en längd och LA längd. Det är nämligen så här att Å, Ä, Ö fungerar inte i spreadsheet. Vi har en längd och vi har en bredd. Och vi har en höjd. Då blir det höjd. Det låter lite roligt. Så. Och sen har vi hål. Det ska vara 2 hål på den. Så vi skriver hål 1. Och vi ska ha en fasning på det där hålet. En fasning på det hålet. Och vi ska ha en avrundning i hörnen. Så vi kan kalla det för hörn bara. Och då blir det horn. Så vi har bara vad de heter för någonting. Och längden är 65
Bredden är 20 och höjden är 5. Hålets diameter är 6 och fasningen är 2 och hörnen är 4. Ställer på V och vänsterklickar. Och så går vi in och högerklickar och skriver egenskaper. Och så skriver vi visningsenheter. Och det blir millimeter vi ska använda. Okej. Då har vi fått millimeter. Sen ska vi skapa då ett torn. Och det tornet är då en bredd på 22. Och det har en längd på 20. Och det har en höjd på 35. Och det har ett hål uppe på toppen. Hal. Och det har ett hål till. Hal 3. Och det här blir hal 2. Och det första hålet är 3 mm. Och det andra är 6 mm. Så där, nu har vi alltså skapat produkten i ett kalkylark. Vi har jag har glömt att skriva dit det, en bredd på 22. Vi har en längd. Och vi har en höjd. Nu är det så här att vi har 3 stycken texter här som är likadant här uppe och då kommer det att kollidera. Så vi skriver bredd 1, längd 1. Och vi skriver höjd 1. Så där, nu har alla olika namn. Nu ska vi göra ett easy alias utav det här. Se till att spreadsheet är markerat uppe till vänster. Vi markerar samtliga texter. Och så klickar vi på den här ikonen som du har aktiverat. Som betyder då easy alias aktiv. Eller också går du upp på makro. Och så väljer vi makro. Easy alias och utför. Så där. Så man kan gå 2 olika vägar. Den här lilla ikonen får du frågan när du laddar in om du vill ha det i arbetsfältet. Och den följer med på samtliga arbetsbänkar sen. Så den kommer ligga i aktivitetsfältet. Så där, nu har vi alltså skapat då ett kalkylark med ett makro. Nu går vi in på Part Design och så ska vi bygga den här produkten. Vi börjar med att skapa en del. Här. Och vi skapar en kropp. Och vi skapar en sketch. Och vi börjar i XY-planet. Nu kan man antingen markera där eller också markerar du här uppe. Om du klickar på det planet här så startar sketchen direkt. Om du klickar här så måste du aktivera den genom att trycka på OK. Så vi går in här och klickar på det planet vi ska jobba med. Och så har vi då verktygen här uppe. Vi börjar med en rektangel. Och det kan vi välja en centrerad rektangel på en gång. För att det kommer att vara, den ska ligga i centrum. Så vi börjar med att dra ut den på ett ungefär som den kommer att se ut. Och så ska vi ställa de här olika parametrarna först. Men vi ska börja med att runda av hörnen. Det kan du även göra när produkten är så att säga fylld. Alltså att den är solid. Det kan man göra då också. Men vi börjar med att göra det på en gång. Och då har vi det här verktyget här uppe. Så klickar vi på det. Och så markerar vi antingen den
eller den, eller också tar vi hörnet på en gång. Så vi markerar hörnet på en gång och så tar vi nästa och nästa och nästa. Nu ska vi ställa den här hörnet som vi gjorde i kalkylarket. Vi markerar hörnet och så går vi in och väljer, vi ska flytta fram de här lite grann så vi har att jobba med. Jag har gjort lite större ikoner nu i och med att den visas på en film. Det är lättare att se vad jag jobbar med. Och då använder vi den här som är då begränsad cirkel. Diameter. Klickar vi på den. Och så står det 786 här. Men nu har vi skapat ett kalkylark. Och så går vi upp på den här lilla ikonen som sitter där. Klicka på den. Och nu ska vi alltså välja spreadsheet som det heter. Men det räcker med att du skriver SP. Då ser vi att det kommer fram spreadsheet här. Klickar vi på den. Och sen har vi då horn, kallar vi det där för. Och här har vi då höjd, horn och höjd 2. Och det är hornet vi ska välja. Som är då 4 mm som ni ser där. Klicka på OK. OK. Så. Nu ska de här 4 hörnen vara lika. Och det gör man så att det här hörnet som vi har ställt in. Markerar vi det. Och vi markerar de andra också. Så. Och så går vi upp det här ikonen som betyder är lika med. Då klickar vi på den. Och då ligger alla 4 exakt som de ska vara där. Nu ska vi ställa längden. Vi markerar den punkten. Och den punkten. Och så ställer vi då att vi ska veta horisontella måttet. Vi klickar på lilla ikonen. Vi skriver SP. Markera SP och så skriver vi LA. Längd. Den har vi där. Som är då 65. Okej. Okej. Då har vi ställt den på 65. Sen ska vi ta bredden. Vi markerar den. Och bredd. Ikonen. SP. Och så skriver vi BRE. Bredd. 20. Okej. Okej. Sådär. Nu ska vi göra en liten detalj. Vi markerar den punkten. Och den punkten. Och den punkten. Och så centrerar vi hela skissen över punkten här. Och då använder man det här verktyget. Begränsa symmetri. Så. Nu är den grönmarkerad som ni ser, vilket gör att den går inte att ändra någonting. Den är fully constrained, som det betyder. Och det står här, fullständigt begränsad. Det innebär att du kan inte göra några mer förändringar. Och så klickar vi på close. Och där har vi första bottenplattan. Då ska vi bygga upp den så att den blir solid. I det här programmet så heter det solidifiera, och det är ett långt ord. I andra program så kallar man det för att man paddar upp produkten, så pad. Så vi kommer att använda ordet pad. Så klickar vi på den. Då ligger det 10 mm redan inlagt i programmet. Så vi klickar på lilla ikonen. Och så tar vi då SP. Och så tar vi då att den ska vara höjd. Där. Som är 5 mm. Okej. Så. Nu har vi byggt själva bottenplattan. Nu ska vi bygga det här tornet på det här. Och då markerar vi den ytan där tornet ska ligga på. Om jag bara väljer, nu kan vi klicka OK först.
Om jag nu väljer att bygga en sketch så lägger man den i basplanet här. Men vi ska bygga den på här och då markerar man den ytan och så lägger vi en sketch där. Så där. Och då ska vi använda ett litet verktyg till som ligger här uppe. Som man begränsar geometrin, alltså man gör en extern linje. Och så lägger vi musen över kanten och så klickar vi. Och likaså den nedre kanten och så klickar vi där. För då har vi en referens när vi bygger vidare. Och då gör vi så att vi väljer den andra rektangeln. Vi går upp och ni ser att den får en annan färg. Lägger oss där och så går vi ner till andra sidan. Den blir blåmarkerad i det här fallet och klickar. Då behöver du inte ställa det här måttet längre. Utan bara längden. För det här måttet är redan färdigt. Men däremot så kan man göra så här att man markerar den punkten och den punkten och den punkten. Och så lägger man att den ska vara symmetriskt. Så där. Så. Och nu ska vi alltså ställa det här avståndet bara. Vi markerar ytan. Och så går vi in och väljer att det ska vara horisontellt. Vi klickar på ikonen och skriver SP igen. Det blir mycket SP. Så. Och det ska vara bredd. Och det är bredd 2. Bredd 1, förlåt. För det är tornet vi jobbar med nu. Och det är 22 mm. Okej. Som ni ser nu så är den också grönmarkerad. Den är alltså fully constrained. Och så klickar vi på close. Och så ska vi bygga upp den. Vi paddar upp den. Vi klickar på ikonen. SP. Återigen. Och så skriver vi höjd. Och det är höjd 1. Som är 35. Okej. Så. Nu har vi byggt upp själva tornet här. Nu ska vi göra 2 stycken hål här. Och vi markerar återigen den ytan där vi vill lägga sketchen. Först klickar vi att vi godkänner det föregående. Och så klickar vi på ytan och så bygger vi en sketch. Vi väljer centrera den här ringen, alltså skapa cirkel. Vi lägger oss på linjen för den ska vara i centrum. Och så drar vi ut. Och så drar vi ut igen. Så där. Och nu ska de här två ligga mot varandra. Så där. Då har vi alltså skapat 2 ringar. Sen kan man använda ett annat verktyg där man då går ner och öppnar upp själva arbetsytan. Så ska vi använda ett annat verktyg där man kan gå ner, för nu ligger alltså sketchen uppe på här. Men för att veta var centrumpunkten ligger så använder man det här verktyget. Man går ner med sketchen. Man visar snitt som det heter. Då klickar vi på den. Och så ser vi centrumpunkten. Då väljer vi den. Vi väljer den. Och vi väljer den. Och så ska de vara coincident. De ska vara mot varandra. Så. Så nu ligger de alltså helt och hållet mot varandra i samma avstånd. Och så ska vi välja då diametern. Vi markerar den och att de ska vara lika, equal. Så. Vi markerar den och så går vi in på diameter. Vi klickar på spreadsheet.
SP och hål hal 1 som är 6 millimeter. Okej. Så där. Och så trycker vi på att de ska vara, och så trycker vi på close. Och så ska vi då klippa ut det här så att det blir ett hål. Och då använder vi den här ikonen som är då pocket eller ficka. Klickar vi på den. Den är förinställd på 5 mm vilket gjorde att den gick igenom här nu. Men om det skulle vara så att du har en tjockare del som du vill skära igenom, då går du upp på dimension här och genom alla. Då går det rakt igenom alltihop. Sen ska vi fasa ner det här. Vi trycker OK först, att vi godkänner det sista vi har gjort. Vi klickar på den produkten. Och så klickar vi på, håller kontrollknappen nedtryckt och klickar på den. Vi går in på uppgifter. Och så väljer vi fasa där, eller också kan du gå upp här och välja fasa. Så klickar vi på fasa ner produkten. Och här har vi då 1 millimeter förinställt. Och så klickar vi på spreadsheet. SP. Och så FAS. Fasning. Som är då 2 millimeter. Okej. Så. Då har vi fasat ner den. Och sen ska vi då göra ett hål här uppe. Vi trycker OK att vi godkänner det där. Markerar ytan som vi ska lägga och så gör vi en sketch. Vi använder cirkelverktyget igen. Och så gör vi en cirkel. Markerar den. Klicka på diameter. Markerar ikonen. SP. Och så skriver vi hal. Och då blir det hål 2 där. Som är 3 mm. Okej. Och så trycker vi på close. Då har vi sketchen där. Modell och så markerar vi sketchen här. Och så klickar vi på pocket igen eller ficka. Då ser ni här att den går ner bara 5 mm. Så. Då väljer vi i det här fallet genom alla. Och då ser man här att den har gått rakt igenom alltihop. Sen är det så här att det ska vara ett litet hål till här uppe. Eller en nedfasning kan man säga, men det blir som ett hål. Vi trycker OK först att vi har godkänner det där. Vi lägger en ny sketch. Så där. Och vi väljer cirkelverktyget igen. Vi går in på centrumpunkten och så drar vi ut ett hål. Vi markerar det vi ska göra. Och så trycker vi på close. Vi ska markera sketchen först. Vi markerar sketchen och så tar vi diameter. Ikonen. Och så SP. Och så hal. Och då blir det hal 3 som är då 6 mm. Okej. Nu trycker vi på close. Och så sänker vi ner den där genom att välja pocket. Och där kan vi bara lägga på 2 mm. Sådär. Nu har vi alltså skapat själva produkten. Nu kan man snygga till den lite mer om man vill. Genom att då göra lite snyggt runt omkring. Så i det här fallet kan vi välja, vi trycker OK först där. Det är lätt att glömma det. Man klickar på den här kanten. Och så markerar vi den kanten. Och i och med att det är en fasning som går runt här nu, så kommer den att följa med runt alltihop. Hade det varit så att säga en rak linje, så är det ibland att det inte tar alltihop. Men nu går vi in på uppgifter och väljer avrundning där, eller också går vi på avrundning här. Vi klickar på avrundning. Och så har vi snyggat till hela kanten runt om.
Vi backar tillbaka en liten detalj först. Pick cancel. Och så kan man göra så här också att man kan markera den här kanten. Och så markerar vi den kanten. Och så går man in på avrundning. Vi klickar på den här lilla ikonen. Man klickar på SP. Och så fasning. Som är 2 mm. Okej. Då snyggar vi till den lite där. Och så markerar vi den här kanten. Och vi markerar den kanten. Och så klickar vi på, vi godkänner först den kanten och den kanten. Och så tar vi avrundning igen. Och då ser vi här, i och med att vi gjorde en rund kant där, så fortsätter den upp ända hit. Och så kan man snygga till den lite mer genom att välja OK. Och så tar vi den lilla kanten här uppe. Och så väljer vi avrundning igen. Så där. Då har vi fått den ungefär som vi hade tänkt. Med mått och alltihop. Och när man då har skapat den här produkten så ska vi titta på en liten detalj till. Det är nämligen så här, när man har skapat då ett kalkylark som produkten här är byggd utifrån. Och man vill säga att det passar inte riktigt, man vill höja den här nivån lite till, 35, det kanske behöver vara 38. Så går man bara in i kalkylarket och så har vi 35 där. Man dubbelklickar och så sätter man 38 istället. Så. Då har man lyft upp den där i 38 för att kunna se lite grann vad det är vi gör. Så de här två programmen, eller sidorna som är öppna i, ligger de här nere, så kan du gå upp under fönster och välja överlappande. För då ser man direkt förändringarna som blir. Så exempelvis fasningen här, den kanske jag vill ha 0,5 millimeter till. Dubbelklickar och sätter 2,5 istället. Så. Och då ökar den ut lite grann. Säg att jag vill ha den här mycket kortare, bara mest för att visa. Nu är den 38. Dubbelklickar och så sätter vi 25. Sådär. Vilket gör att har man väl byggt produkten i ett kalkylark så räcker det med att gå in och ändra kalkylarket för att ändra produkten. Man behöver inte in i sketchen och ändra. Det tycker jag är lite finurligt. Tack så mycket för att ni har varit med och tittat. Jag kommer att ta fram fler videor så småningom här. Produkter som är skickade till mig, det de vill att jag ska göra. Och då tänkte jag, då gör vi dem tillsammans. Och jobbar med FreeCAD och lär oss tillsammans hur man använder det. Tack så jättemycket för att du har tittat och ha det så jättefint.